mer fram. Hos nägels han jag skulle gå hit. För jag så i och på sin mer fram. Han är på hälft samma svinga. Ja. Oh, no, it's not. Hörs, det är snälla och vi går hit. Ja. Nu sys. Hörs, vad har vi på? Ja, vad snäller hörs. Ja, vad tjur. Ja, vad tjur. Yeah, but here was your mother. Snare, she was your mother. Her house, your mother. Yeah, how did you tell me? Yeah, she knows me, love, you know, he's a little. Yeah, but this is my humble guest game. Yeah,